Hej allesammans och välkomna till en ny video. Vi är tillbaka i Stockholm. Det är sista veckan innan jullovet är slut. Exakt. Ja. Och då tänkte vi att men vi måste ju åka skidor en gång till. Ja, vi passar på. Vi är ju i Stockholm så att vi håller oss här i krokarna. Ja. Så vi drar till Flottsbro. Bilen är packad med alla pjäxor och skidor. Jag tycker att vi rullar. Och barnen är taggade så de sitter redan i bilen och vill komma iväg. Ja, om jag låser så kan ni hoppa in. Yes! Ja, som vi sa, vi är ju i Stockholm och vädret här är ju inte alls densamma som när vi var i fjällen. Verkligen inte. Visst, vi har lite snö. Det snöade i förra veckan, eller ja, tidigare veckan. Men det är ju... Det är 4 plusgrader och det har regnat på morgonen. Ja. Så vi får se hur det här blir. Vi kanske är ensamma i backen. Det är i och för sig skönt. Om det finns någon backe att åka i. Jo, det gör det ju. Men vi kommer åka skidor, vi kommer grilla lite och bara ha en sista härliga jullovsdag tillsammans. Yes. Så, nu är vi framme vid Flottsbro. Det är lerigt och geggigt, men vi ser det i alla fall snö. Och det är lite bilar här så vi är ju inte helt ensamma, men jag tror att när det är såna här riktigt fina vinterdagar då är det säkert fullsmockat med bilar här. Men tjejen håller på att få på sig hjälmarna in i bilen och så går vi ner. Jag och Julia, vi kommer behöva gå in och få våra skidor och pjäxor spända. Och det kan vi faktiskt tipsa er om. Den här gången så har vi lånat skidor från Fritidsbanken heter det. Och jag tänker att vi länkar det här nere i våra kommentarer också. Och det är så bra, för där kan man låna skidor, hjälm, stavar, pjäxor, både slalom och om du vill åka längdfärdsskidor, skridskor. Alltså de har verkligen allt. Och de finns på flera platser runt om i, jag tror inte bara i Stockholm utan även i hela Sverige. Så att det är ett tips för dig som bara vill testa på åka skidor. Eller man har inte råd att köpa skidor. De har verkligen allt och hur mycket som helst. Och det är helt gratis. Så bra! Nu har vi på oss till så att vi får dem spända. Vi får hjälp här av uthyrningen på Flottsbro och ställa in bindningarna. Ja, det är perfekt. Lampor, kanske. Det är en blå påse. Ni fick ju hjälp att få dem inställda när ni lånade. Precis. Det fick inte vi där vi lånade. Så det är lite olika med det där. Då. Vi var ju båda på Fritidsbanken. Ja, men vi var i, där vi bor och ni åkte till en annan. Precis. Deras olika fanns inte på den första. Nej. Du är perfekt att de är... Ja, här har vi några backar. Så där har vi ankarliftar och så i mitten där, då är det sittlift. Och de här backarna tror jag är röda backar. Och eftersom att vi är nybörjare fortfarande så kommer vi ta oss ända bort dit. Där borta har de barnbackar och knappliftar och det passar alldeles perfekt. Och så tänder de grillen också. Man säger bara till när man vill grilla. Så vi kommer grilla lite hamburgare senare. Men nu ska vi köpa såna här skripas. Ja, hur känns det då, Nicole? Det känns bra. Okej, i Stockholm. Ja. Ja, det blir spännande. Ja. På hemmaplan. Exakt. Hur? Ja. Får vi se. Vad vi tycker. Exakt. Det här är, det tar ju bara en halvtimme för oss att åka hit, så det är ju alldeles perfekt. Närmsta man ska åka utanför, det är ju typ 3 timmar. Ja. Så det är jättebra. Ja. Men då går vi bortåt. Yes. Så Nicole, nu är vi framme i backen vi ska hänga i. Mm. Hur känns det då? Känns bra. Ja. Ska vi se, där är knappliftarna. Mm. Det går bra där, eller hur? Visst. Ja. Det här är faktiskt, jag tror faktiskt att det här är högre än vad vi brukade åka i. Ja, det kanske är lite högre. Mm. Ja.
Men du, vad ska du göra nu? Sätta på mig mina pjäxor. Nu är det pjäxor på. Ja. Det är det. Ska du också dra på dina pjäxor nu? Du är taggad. Ser lite skeptisk ut. Du håller på att fokusera här för att hitta rätt mindset. Eller nu går vi och sätter på oss pjäxorna. Kom nu, Nicole. Där sitter mamma. Går det bra? Fick såklart de dåligaste, inga handtag. De sämsta, inga precis bärhandtag. Kom igen Julia, nu kör vi. Får du tagga till här. Aj. Så, jag står redan på mina fem skidor. Ja. Jag är snabb, jag får mycket hjälp. Hur går det? Ja då, jag håller på att få på oss våra skidor här. Och där kom det igen. Hej! Ja, för mig var det också jättesvårt att ta dem. Ja, mamma sök sig på. Sök sig på. Vi håller på. Pappa är så sönder och det där. Nu har vi på sina pjäxor. Hej pappa! Hej! Hur går det? Det går bra. Håller på att sätta på sig hjälmen på dig dit? Ja. Sätter på sig pjäxorna nu. Ska vi åka? Ja. Skidorna måste ligga rätt va? Lägg den här först. Så lägger du benen där först. Lägg den här först. Hur känns det för backen då, Micke? Har du? Vad tänker du om backen då? Att den är lång och brant. Ja, den är ju längre som sagt. Men, och den är väl brantare. Kom här. Men vi fixar det. Eller hur? Vi måste tro på oss själva. Det är lite skillnad att åka liksom andra lyftar och backar. Och de här lyftarna gick ju väldigt snabbt redan från början. Om man jämför med där vi var förut. Men det gick ju jättebra för oss. Julia och hon bara,
spurta rakt ner. Ja, det är fantastiskt. Jag är ju lite feg och jag inser att mina skidor är faktiskt längre än sist. Och det blir ju då lite svårare. Men vi kör på. Första åket, nu är det bara att åka vidare. Så är det ju. Kändes det, Julia? Gick det? Du bara tjup, åkte rakt ner. Ja, jag fick panik. Gick det bra? Ja. Var det kul? Nej. Jo. Det var kul. Läskigt. Det tyckte jag med. Men vi kör på bara. Eller hur? Mitt coola stopp där, det gick sådär. Ja, precis. Jag behöver ta med mina pjäxor några sekunder. Ah? Jag har ingen känsla i tårna. Vill du börja förbereda? Ska jag förbereda lite grillning? Lunch. Ja. Ah? Men då börjar jag fixa det, ta med pjäxorna. Så ah? Kör ni några gånger, kan jag vinka till er när ni kan komma och käka. Ja, ah, det blir jättebra. Yes. Julia, det här är ju som sagt var sista dagarna innan jullovet är slut. Mm. Vad har ni tittare gjort på jullovet? Skriv det i kommentarerna här nedanför. Det vore ju superkul att veta om ni har varit iväg och skidor eller om ni har gjort någonting annat roligt. Så skriv i kommentarerna vad ni har gjort på jullovet. Julia, nu kör vi igen.
Jag tyckte ju att jag åkte svin snabbt i slutet där. Så tänkte jag, nu åker jag ifrån Julia här utan problem. Och så vänder jag mig om. Då ligger ju du precis bakom mig. Jag var inte så jäkla snabb. Jag tyckte det gick fort i alla fall. Nu har jag slutat åka för min tid var slut. Jag köpte ju bara 3 timmar. Och kolla vad mörkt det börjar bli. Vet backen, man börjar lysa upp och sådär. Nicole, hon tar en liten paus. Få i sig lite och käka. Och så ska du åka sista stunden igen, va? Men vi har varit här hela dagen. Vad tycker du om det här stället? Det är roligt. Det var bättre än fjällen i alla fall. Var det bättre än fjällen? Varför tycker du det då? Det är så här större plats. Man får mer plats att svänga massor och sånt. Jag tyckte också att den här backen var otroligt bra. Den var liksom lång, den var bred. Perfekt om man... Kanske inte som nybörd, då tror jag att man skulle tycka att den var lite för brant faktiskt. Men för oss var den verkligen perfekt, tycker jag. Och jättemysigt att man kunde grilla här. Och, ja, men jag tycker det har varit en asbra familjedag. Verkligen. Så alla ni som bor runt omkring här och vill åka skidor, tips. Åk till Klotsbro. Jättebra. Kommer Julia här. Det gick inte som planerat. Det gick inte som planerat, för du har haft en bra dag. Ja. Ja. Ni har ju några minuter kvar på era skipass så att ni kan åka några gånger till. Men Nicole, hon tog lite fikapaus här nu. Tog en bar och sådär, fyllde på med lite energi. Det kanske du också vill ha. Vad tycker du om den här backen och det då? Den var typ. Vad sa du? Den var jätterolig. Jätterolig. Ja, men vad var det som var bra då? Den är längre och sen så blir den så här brant här så det går lite snabbare så att man kan säga så man har kvar farten när man åker igenom så här blåa. Ja. Ja, men vi är faktiskt nöjda allihopa och tyckte att det här var jätteroligt just den här backen. Vänta. Jag frågar. Ja. Var det här bättre än fjällen? Det tycker jag. Alla tycker det, men jag tror att vi tycker just att den här backen är så bra när man är när vi vi är inte helt nybörjare, även om vi är fortfarande nybörjare. Så var den här backen perfekt för oss. Verkligen. Jag nådde mitt mål, för jag sa till pappa, eller så var det till dig. Någon gång vill jag till att jag ville svänga idag. Ja, och du har faktiskt börjat svänga ordentligt. Exakt. Nicole, du kör fortfarande lite störtlopp. Rakt ner, rakt fram. Fast du svänger ju också. Du har ju kört det massor. Vi har kört tåget och... Ja. Ja. Följa John och... Ja, jag tycker ni är grymma allihopa. Ja. Men vi tar väl och avslutar den här veckans vlogg. Glöm inte frågan som jag ställde i liftkön tidigare. Vad har du gjort på jullovet? Ja. Har du åkt skidor? Har du varit iväg någonstans? Eller har ni bara varit hemma och myst? Skriv gärna i kommentarerna nedanför. Mm. Så ses vi igen nästa vecka. Det gör vi. Ha det så bra. Hej då.